Välkommen idag till programmet Ny glädje. Vi ska bara ta ett kort ord ifrån Kolosserbrevet kapitel 3 och vers 15. Låt Kristi frid råda i era hjärtan. Frid som ger frihet och glädje. Jesus är det centrala. Vi ska lyssna idag hela programmet till Stefan Börjesson, en inspelning från Kornhillkyrkan i Halmstad påsken 2015. Ja, vi får inte plats med hela predikan, men det här är en del av det, och han talar på ett sätt som gör att det är lätt att ta till sig Guds ordet, och det känns väldigt gott att lyssna. Så ta emot budskapet. Jag är hemma med min fru, vi har 4 barn. Jag bor där uppe, aktiv i en pingkyrka, en av pastorerna i pingkyrkan Kungsbacka. Åker runt, och det står att jag är resepredikant, står det på själva grejen, och det är så viktigt. I vanliga fall har jag det, och så arbetar jag med att knyta fast och knyta loss båtar i Göteborgs hamn. Det är nice. Jag har sagt det innan, men jag säger det igen. Det är det mest bibliska jobbet du kan ha i Göteborgs hamn, vet ni det? Varför då? Man binder och löser hela tiden. Ja, Jesus Kristus, han är uppstånden. Det är gott. Ni får lite överseende då, för jag brukar inte ha med PowerPoint i mina predikningar. Så det är lite nytt, va? Jag kommer från overhead-tiden när man skötte det själv, va? Ni vet, va? Men vi ska få ett bibelord här. Det kommer från Jesaja 53, vers 4 och 5 kan vi slå upp. Annars får ni på väggen. Ni vet, jag sa det till ungdomarna när jag snackade med dem här och någon. Det finns 2 anledningar att inte ha med sig Bibeln till kyrkan. Vet ni vad det är? Nummer 1 är du har ingen, och då ska du få en av oss. Det lovar jag dig. Och nummer 2 är du kan den utan till. Det är väldigt många bibelsprängda människor här inne. Men våran tekniker där, han har alltid bibeln med sig, för han har den i datorn. Det är gott. Det står som så här. Men det var våra sjukdomar han bar, våra smärtor tog han på sig. Medan vi höll honom för att vara hemsökt, slagen av Gud och pinad. Han var genomborrad för våra överträdelsers skull, slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid, och genom hans sår är vi helade. Amen. De här orden, de skrevs ungefär 750 år innan Jesus korsfästes. Det är ganska coolt, tycker jag. Profeten Jesaja, han skriver ner detta, och 700 år senare så uppfylls profetian. Det är ganska läckert. Att ha frid med Gud. Om man tänker på det någon gång, vi tittar bara på den sista där, att vi skulle få frid, och genom hans sår är vi helade. Bara stanna upp en sekund och tänk efter, så här, vad är det bästa du kan ge någon egentligen? Om du skulle få ge vad som helst. En del kanske tänker, ja, jag skulle vilja ge mig själv en ny chef. Eller ny pastor, eller ny resa, eller ja. Men Paulus, han pratar ofta om det som står här, liksom säger. I Efesierbrevet så avslutar han med att han vill ge dem frid. Han hälsar bröderna med frid. Han hälsar med frid hela tiden. Guds frid var med er. I kyrkan ibland så är man ganska from och säger man, frid var med dig, broder eller syster. Och så vidare då. Jag googlade ordet just frid. Det är inte det jag ska stanna vid idag, men det är ganska intressant. Det stod i Wikipedia. Säger att frid är ett begrepp som används oftast i religiösa sammanhang. Det är ganska nice. Och så betyder det att man har ett inre lugn
eller ett lugn i själen. Inre frid används som motsats mot stress och ångest. Då tänker jag som säger, om vi får Guds frid, har vi frid med Gud, då har vi lugn och ro inom oss. Och när friden försvinner, då försvinner också längtan, drivet, förtröstan. Allt det här, man bara dräneras på de här sakerna. Man kan ha allt, eller inget. Man kan ha pengar, makt, bil, hus, jobb, bilar. Du kan ha allting så här. Men du har inte frid med Gud. Då har man en bärande oro inom sig hela tiden som gnager. Som Per-Eivi pratade om häromdagen, en gudsfruktan, du vet va? Den är friden som kommer, som lägger sig som ett lugn i oss. När vi bara vet att vi vet va. Ofta driver ofrid, anklagan så här. Sjukdom driver till sådana saker. Man kan slås av olika saker. Och så drabbas man av detta va. Men om Jesus nu säger, genom mina sår är ni helade. Ni kan få frid. Och idag, påskdagen, han är uppstånden va. Han säger ju allt detta. Det här gör jag för er. Och just det med sjukdom. Jag har en hälsning. Det ringde en person till mig igår kväll när jag satt hemma. Och så säger han så här. Du ska predika imorgon va? Ja, det ska jag göra. Då har jag en hälsning till någon här inne. Så det här kommer igenom när han ringde. Det finns någon här inne som vi vill be för sen. Du har fel på dina tarmar på din vänstersida. Om du finns här inne så vill vi hemskt gärna be för dig sen. Men på något sätt så tror jag att Gud funkar på det sättet. Va? Han använder oss på olika sätt för att belysa områden där han vill rätta till. Så om du finns här inne så ta emot den hälsningen. Man kan söka vad som helst. Va? Slå upp tidningarna idag. Folk söker liksom lycka, pengar, ny kärlek, bekändis, utbildning, överallt. Man bara roffar åt för man vill fylla de här tomrummen i sig. Man vill ha frid, man vill ha lugn och ro. Va? Och just det med frid och inre frid. Jag gick för några år sedan och funderade ganska mycket över det. Just det, frid med Gud och lyssna på hans röst, va? Höra vad säger han, vad gör han, ni vet så här, va? Men då vill man veta att man inte är ute i fläsket här, va? Köttet säger ni här i Halmstad, va? Ja. Ja. Och jag och min fru, vi var på Hållö en gång uppe i den ö uppe i Bohuslän. Så sitter vi där. Nästan i min helhet, jag hade badskjuts på mig. På bergena sitter vi där och barnen springer runt och leker och grejer. Så kommer det en man helt högst flux gåendes upp framför oss. Och ja, inte för att förespråka det, men jag har en liten bild där på Jesus på armen. Man kan hugga in det. Men det är en annan sak, det lämnar vi nu. Ja. Så stannar han upp och så tittar han på mig och säger, jag ser att du har Jesus på armen. Ja, jajamän, sa han. Vad betyder han för dig? Tittar han på mig så här. Jag tänkte, ja. Ja, så han betyder allting för mig. Ja, så. Jag har en hälsning till dig. En sak ska du veta, sa han. Guds frid kan Satan inte kopiera. Glöm aldrig det. Ja, det är sant så. Den friden Gud ger kan ondskan inte kopiera. Glöm aldrig det. Och det var precis det som jag hade gått och tänkt på. Va? Så han hade med sig en liten tös där. Va? Så tog han tjejen där, så gick han iväg. Och så tittade han på mig med frus och vänner. Som sa, förresten har ni ingen hälsning till mig? Då får man tänka snabbt. Så här. Johannes 14:6. Helt rätt sa han. Jesus är vägen, sanningen och livet. Det tar jag emot, sa han. Tack så mycket. Så tog han tjejen och så gick han iväg. Så vände jag mig till Lena. Vi satt där och så säger jag till henne. Märklig gubbe, det är den här. Och så när vi tittar så. Och tog han vägen.
Bara, ingen aning. Så jag sprang upp på berget. Det är ganska flacka berg så man försvinner. Så bara, helt borta. Jag har ingen aning. Han kanske gömde sig i en bergskrivel någonstans. Eller så var det ett sändebud, va? Vad vet jag? Men vad detta gjorde med mig var i alla fall, jag fick en hälsning upplevd från Herren där. Om att uppleva Guds frid i våra liv. Enorma rikedomar ligger i Jesu död på korset. Man får frid att leva i hans närvaro. Leva av hans ande, vara driven av Guds ande. Va? Då, min vän, då gör du skillnad i samhället idag. Det kan jag lova dig. Man lyssnar till honom, man umgås. Man vill signa andra människor. Och det kan ske på olika sätt. Jag har blivit ombedd av Per Eivö och berättade en grej idag. Som jag har berättat många gånger innan. Men jag är djupt fascinerad av hur Herren använder oss. Och hur han brukar oss. Jag har slutat säga, oj, det här var överraskande. Utan det är mer liksom att ja, det är så här det är. Va? Det är bara att vänja sig. Upplever bara, jag vill bara säga det. Var sitter du någonstans? Det som säger, när vi hade den här bönekunnen, det blir lite problem för mig. Va? För det ställer till sig här inne. Va? För då börjar man fråga Herren om personen säger hela tiden. Va? Och så börjar han tala. Och så ska man hinna med det, va? Och så stannar kön och så blänger Per Eivö på en att skynda nu. Ja. Ja, ni får slåss om det. Nej, jag sätter dig fri. Kanske var... Förlåt. Uppsala, var är du någonstans? Har du ute skjorta? Det var det han uppfattade på din skylt. Nej, ingen som Jesus känner. Där sitter ju du. Där är du. Jag vill uppmuntra dig. Men lägg händerna på dig och be liksom så, va. Alltså, du har en profet som är över ditt liv, va. Mer, Herre. Bara välsigna min broder där. Mer, Herre. Tack för att du kommer tala till honom. Tack för att du leder honom, Herre. Tack för att du gör, Herre. Tack Jesus. Det var några fler, men vi får ta det sen. I vilket fall som helst, jag sitter hemma, förbereder en predikan. Och ja, man har väl sagt till Gud ibland liksom så här att jag vill göra det du säger. Och är det någon som har gjort det? Gör man det alltid? Nej. Man känner sig lite konstig ibland. Liksom. Fråga min fru, hon får med på de allra mest skumma grejer som vi gör när vi handlar och grejer. Va? Ja. Men i vilket fall som helst, så när jag sitter där och förbereder predikan så känner jag Gud börjar tala till mig. Då säger han så här. Det finns en person här inne som lider av narkotikamissbruk. Din farbror har lurat in dig i det här och du har problem med detta. Men Jesus, han vill hela upprätta dig från det. Ungefär så. Något i den stilen upplever. Så jag skrev ner det på en lapp, säger jag. Lite enkelt. Jag åker och predikar i kyrkan. Det är en svensk kyrka. Ganska, vad ska man säga? En del svenska kyrkor är ganska så här. Ja, det känns så här heliga på något sätt. Va? Ni är så här stora. Så här. Det är verkligen Gud, va? Ni vet, va? Helt knäpptyst i kyrkan. Men i vilket fall som helst så står jag där och förkunnar och jag tror att prata säkert om att höra Gud eller någonting sådär. Och mitt i, när jag står så här vid det, ja, altaret, så den altarringen, och ni vet hur det kan kännas, va? Stort och det ekar riktigt när man pratar så här. Då brötar dörrarna upp där nere. In kommer det en dam med en rollator och en ung tjej bredvid, en ung snygg tjej bredvid. Och jag tänker som så här, som att okej, det är snabbt där, så bara, det är en dam som behöver vård och hennes vårdare. Men det var det att de förde en herrans knalle. Va? De började bröta och greja. Och hej, hej, ropar hon med rollatorn. Jag vill ha förbön. Jag bara, ja, jo,
det ska du få, liksom, säger hon. Och de gick in igenom, hon tog upp sin kamera och började ta kort på mig där framme, liksom, säger man. Mm. Och då gäller det liksom att inte tappa då, va? För det blir ju väldigt fokuserat på det. Och jag tänkte då liksom att tittar man på församlingspedagogen då, eller någon eller prästen, är liksom att gör lite typ så här då, va? Ja, så plockar de bort dem, ni vet, så här, lite. Men jag gjorde faktiskt inte det den gången. Utan jag tänkte så här, det är väl spännande typ, vad som händer här, va? Det är lite roligt, vad händer något annat. Lyssna på tråkiga mig, det är bättre det här händer då. Ja. Så i vilket fall som helst så säger han, kan inte ni bara gå och sätta er lite grann? Liksom, och bara predika fäder, så ska jag be för det sen. Ja, det måste du göra och allt uppe. Så gick de och satte. Och då tänkte jag så här, varför kan inte vårdan ta hand om den här människan? Liksom, så här då. Och sagt och gjort han gick och satte sig, så hade jag en liknelse om en apa. Hade jag med i en berättelse det, va? Då ropar hon så här bara, fy vad barbariskt! Liksom. Jag bara, ja, vi ska inte gå och jaga apor ikväll, du kan vara lugn, så här, liksom, så här då. Jag tänkte, det är något som inte är som det ska, va? Liksom, så här, va? Sagt och gjort, och predikan gick. Och så, när jag kom mot slutet där, så såg jag den lilla anteckningen på lappen jag hade där, och då tänkte jag får säga det. Så jag nämnde bara detta. Liksom, jag upplever ibland att Gud talar, och du finns här inne som lider och detta och detta och spesar det. Och du är välkommen till förbund om det är så. Så. Ja, kom ingen. Ja, nej, det är lätt så farligt. Va? Det gör ju inget egentligen. Då när mötet var slut så går den här tjejen fram. Så går hon fram till han som är ungdomspastor, församlingspedagogen. Och så, du, hur vet den gubben allting om mig? Säger hon. Nej, det vet han inte. Jo, men han beskriver mig. Det är nämligen så här att jag har smitit ikväll från tvångsavdelningen på narkotikaavdelningen på sjukhuset. Vad säger du, sa han. Då är det som så här, och det jag vill berätta nu, det är ganska märkligt, för Gud använder precis vem han vill, och det är ganska fascinerande hur det här gör. Då är det som så här att den här tjejen, hon hade stått och rökat utanför sjukhuset, och den här damen som låg på psykavdelningen för psykiskt störda människor är också där och står och rökar tillsammans. Varpå hon säger, vi ska till kyrkan du och jag. Nej, jag tror inte det, säger hon. Jo, vi får inte lämna området, det vet du, vi är tvångsintagna här. Så kommer det en läkare, går den förbi, och då säger hon så här, får vi gå till kyrkan? Jajamän, bara ni tillbaka till 10. Hon bara, nej. Sagt och gjort. De in i en taxi, och den här tjejen säger, tänker som så, hon berättar rätt efter att jag känner henne nu då. Säger hon så här, det kan hon fetglömma att jag ska gå till kyrkan, va? Så de kör ner i den här byn, ner till kyrkan då. Då var pingstkyrkan stängd. Hon tänker, vad skönt, jag ska handla, säger hon. Så hon åkte då, för när hon kom in så hade hon en hel korg med matvaror där, för hon hade varit på ICA Maxi och handlat då, va? Med sin rollator. Stod VIP där fram också, tyckte det var rätt coolt så. Mm. I vilket fall som helst, när de ska köra tillbaka till lasarettet som ligger här, motorvägen går här, då kör taxigubben fel. Kör över på andra sidan, in i det här området, precis utanför kyrkan, kommer en cyklist som han krockar med i rondellen. Så hon, den här tanten, säger, här ska vi av, här har du pengar. Och släpa med den här tjejen in i kyrkan. Varpå de kommer in i gången, och det är så jobbrika, va? Och den här tjejen, hon säger ju till den här killen det, liksom, att, bara, liksom, att det, nej, hon fattar inte detta. Hur kan han veta? För det här stämmer på mig. Hon hade 7 år av heroinmissbruk. Låg tvångsintagen på avgiftning där sen. Sagt och gjort, och de bar lite tillsammans där framme för dem, och säger, så går hon ner, och nu använder jag hennes ord. Då säger hon så här, jag har träffat henne efterhand. Då säger hon så här att, ja, när jag kom ner där så visste inte jag riktigt vad jag skulle göra, men jag sitter inne i min cell där och får min gröt och min frukost där på måndag morgon sen, va. Då upplever jag att Jesus kommer in till mig där, så frågar han mig, vill du tillhöra mig? Ja, resten av mitt liv, sa jag. Sen gick hon tillbaka till kyrkan till helgen igen och ville bli frälst på riktigt. Du vet, va? Och nu är hon med där, hon har gift sig med den här killen hon träffade. Detta är några år sedan nu, det är 5-6 år sedan någonting, så, va? Idag de barn, hon blev fullständigt helad den söndagen. Inte haft ett enda återfall. Hon är helt fri. Och det är på grund av Jesus Kristus, va? Och det här
det gjorde ju någonting med mig. För jag tänkte liksom att Gud använder precis vem han vill. Va? Och det är ganska fascinerande hur han gör. Han har ett anseende till person, hur de är och duktiga och hela. Som säger, va? Hela den här karusellen, va? Hela gänget som är inblandat. Va? Tänker jag bara liksom att, ja, bara vi gör det vi ska göra. Va? Det är ganska viktigt, va? Om Gud lägger längtan i våra liv och så vidare. Va? Det finns människor som bygger sina kristna liv bara på andra kristna. De lyssnar bara på andra. Det är bra i och för sig, men det håller inte att bygga livet på. Man måste bygga den på Jesus Kristus och Guds ord. Man måste läsa Guds ord och fördjupa sig inom det för att få reda på hur saker står till. Liksom så här. Det är bra att ta råd från andra människor och lyssna till andra och så vidare. Liksom så här. Men det håller inte, min vän, att bygga livet på. För det finns saker. Det finns, jag förnimmer, det finns någonting som binder en, va? Man kan bli bunden av olika saker som hindrar, som skapar ofrid, som leder fel, va? Jakobsbrevet till exempel, det står det i början där. Det står det, vad det står? När begäret blir havande så föder det synd. Det pratar Jakob där om. Och liksom, jag tror att han pratar redan om att det kan komma in saker i livet liksom så, som lagras i minnet. Man kan bedra sig själv. Man får ingen frid, man får ingen ro. Och, nej, man är minsann tillräckligt stark och fixar det själv. Och så ska man gå vidare, va? Ingenting bekommer, man blir immun mot alla frestelser och allting som är. Och så smyger det på sig. Så lägger det som en omedvetenhet. Och så kommer ofriden. Och så tappar man allting. Och så börjar man fumla ut igen. Så att säga. Men bygger du ett liv på Jesus Kristus, va? Och på det han säger, på hans ord, va? Då har du en stabil grund att återvända till. Alltid när saker och ting händer. Om han har sagt det. Om han har sagt att jag börjar för allting. Jag dör för dig. Jag uppstår för dig. Jag tar all skit och förbannelse. Du kan bli helad genom mina sår och du får min frid, va? Det tänker jag, det är ord att lita på. Det måste vi som kristna kunna vila i och vara i. En del kanske inte vet hur man ska få tro och uppleva Jesu uppståndelse kraft. Man lever i en andlig fattigdom totalt, va? Vi kan ta upp den bilden där på någonting som beskriver det här jättebra. Titta där. Vet ni vad det är? Jag läste för ett tag sedan om den här mannen. Han heter Yates. Eller Yates. Yates källa. Det var i västra Texas finns detta. Det är ett berömt oljefält som lyder under namnet Yates Oil Field heter det. Under nödåren så hörde det stora fältet till en fårfarm, till en gubbe som heter Yates. Han tjänade inte tillräckligt mycket på sin fårskötsel för att kunna betala amorteringar, räntor och lån och hela biten, och riskerade att förlora hela sin fårfarm. Men han gick uppe på det här och vallade sina får uppe på det. Han var djupt bekymrad hur han skulle kunna betala sina skulder. En dag så kom det ett oljebolag dit ut och sa som så här att skulle vi kunna få göra undersökningar på dina marker där, för vi misstänker att det finns olja. I vilket fall som helst, så den är Yates. Han tillåter dem då, skriver kontrakt med dem. Okej, ni får provborra här och hela biten då. Liksom. På 1115 fots djup stötte de på en enormt stor källa. Den första källan producerade 80 fat olja om dagen. Man fann senare flera källor som var mer än dubbelt så stora. Och faktum är att 30 år senare producerade en av källorna fortfarande 125 000 fat olja om dagen.
allt tillhörde Yates. Det var hans egendom. Han blir mångmiljonär. Men han var det innan han visste vad han hade. Så levde han i total fattigdom. Det var hans problem. Han visste inte om detta. Va? Hur skulle han utnyttja den här rikedomen? Han visste inte ens att den fanns. Och jag tänker som säger att det kan inte beskrivas på ett bättre sätt hur vi troende ibland går uppe på de enorma rikedomar som Jesus Kristus har. Men vi vet inte om hur vi ska göra. Vi lever i en andlig fattigdom. Vi lägger bort saker, va? Och min vän, om vi är ärliga med varandra så tänker jag som säger, om man inte har tron på Jesus Kristus fullt ut och lever i det, eller man kan tro på honom men man vet inte om hur man ska göra, va? Då tänker jag som säger att alla gåvor han lägger i oss, så som man vill använda oss, det blir till profan villfarelse. Man börjar sväva ut, säger jag, va? Och då tänker jag lite grann, nu säger jag inte att det är motsättningar mot varandra, men evangelisten är en superbra försäljare på någon företag. Ja. Profeten, han blir rådgivare, han öppnar rådgivningsstudio eller någonting, säger vad det heter. Pastorn, han blir företagsledare eller kurator och så vidare och så vidare. Va? Men använder inte de andliga gåvorna på rätt sätt, för man tar ur fel källor. Va? Man använder det i den profana världen. Va? Men i allt det här så tänker jag att Jesus Kristus kan dimpa in och visa på de rikedomar han har. Och öppna upp saker i livet där man ska verka. Och det kan vara profetiskt, helande, evangelisten ger en ny dimension och så vidare. Då. Och jag har valt, för mitt eget liv så har jag tänkt liksom så här, okej. Jag vill bara gräva så djupt jag kan för att om möjligt koppla in med den helige ande och så vara ledd av honom. Och då skickar han oss på olika uppdrag och verkar på ett sätt som blir oerhört välsignande för andra människor. Och detta, den här delen av livet, den tycker jag ska faktiskt prata om detta lite mer på mitt seminarium sen.